Nu är vi igång igen och dubbeldrillar. Nu har jag en stor. Farsan vet jag inte. Så som ni kommer se. Ni kommer se det här i den här filmen. Att det föregår. Jag tar det bara lugnt med mig nu för, så vi får upp farsans först. Men i förrgår hade vi en dubbel på exakt det här stället. Farsans var typ 130. Och min var 173. Och nu drar vi en dubbel på exakt samma ställe igen. Min känns bra den här gången också.